Hej hej, här kommer ännu en liten video om kalkylblad. Vi ska jobba lite grann med vad som heter att sammanfoga celler och sen så kommer vi använda fasta referenser lite mer i den här videon också. Det är nämligen så att jag tänkte att alla de här fyra uppgifterna i min diagnos, de handlar om ekvationer. De här två handlar om bråkräkning och de här två handlar om negativa tal kan vi säga. Och då vill jag kolla hur det har gått för eleverna i vart och ett av de här avsnitten. För att se vad de behöver träna mer på. Då tänker jag börja med att göra så här. Alla de här fyra, de fyra handlar om ekvationer. Tar jag och skriver in det här uppe, ekvationer. Så. Men istället för att skriva det i varje ruta här. Så tar jag och markerar de fyra. Klicka på den här fina knappen. Sammanfoga celler. Smack. Så kan man se att de här, alla de fyra är... Det har att göra med ekvationer. Vet du, jag tänker faktiskt centrera här också. Här finns en knapp för att ändra vågrätt justering. Då tar jag och centrerar det. Så. De här två handlar om bråkräkning. Då slår jag ihop dem. Så kan jag skriva bråkräkning. Och de här två handlar om negativa tal. Slår ihop dem. Negativa tal. Så vill jag centrera de här också. Då tar jag och markerar rubbet här. Och sen går jag hit upp. Centrera. Badam. Så. Nu tänker jag summera elevernas resultat i de här tre områdena, de här tre momenten. Och då tänker jag börja med att kolla totalt, eller så här, ekvationer för den här heta. Då kan jag göra så här, lika med summa. Jag summerar elevens resultat på de här fyra frågorna. Och sen tänker jag faktiskt ta dela med den här summan. Så att jag får reda på hur bra det gick jämfört med maxpoängen. Delat med summa av maxpoängen. Där. Enter. Så får jag upp det här i decimalform. Jag ändrar det till procentform. Nej, jag ändrar det till procentform avrundat. Format, nummer, procent avrundat. Där. Men nu, precis som innan, så vill jag ha en fast referens till de här fyra cellerna. Till den summan, för att annars om jag utökar här så kommer vi få galenskaper. Så här, 233% känns inte rimligt riktigt. Så jag öppnar den här cellen, dubbelklickar. Vill jag kan jag skriva här uppe, det kanske är lättare till och med. Det här, summa C2 till F2, det är de här uppe. C2, det är här, till F2. Så jag sätter dollartecken framför tvåan. Dollartecken framför tvåan. Där. Jag behöver ha dem på båda ställena, annars kommer den ena utöka. Så det skulle man kunna ha, men inte den sorts formel jag vill ha nu. Nu kan jag utöka ner till elev nummer 32. Där. Kan jag säga, shit, här var en elev som faktiskt hade koll på ekvationer. Det är sånt är alltid kul. Sen tar jag och smalar ner de här så att vi ser lite bättre vad jag håller på med. Sen tänker jag göra samma sak med bråkräkning och negativa tal också. Så vi gör så här. Bråkräkning. Lika med summa. De två. Slutparentes. Det här kommer ju med summan av de två cellerna. Delat med summa av. Här kan jag faktiskt skriva in för hand om jag skulle vilja. Jag kan skriva G. Dollartecken 2. Kolon H. Dollartecken 2. Om jag vill det. Eller så använder man pekar, klickar. Det funkar bra det också. Och nu blev det här i decimalform. Så låt mig gå hit till format, nummer, procent avrundat. Och sen till slut negativa tal. Negativa tal. Lika med summa den. Delat med summa dem. Då säger jag, nu har du gjort något fel här. Och det har jag, det har blivit ingen parentes, det har blivit ett snedstreck. Jag fixar det. Så. Och då tar jag, går jag upp här och redigerar nu. Dollartecken, dollartecken. Så. Så ska det här bli samma format som den. Vet du, då tänker jag använda den här. Kopiera cellformat-knappen, den är faktiskt skitbra. Jag vill att den här ska ha samma format som den. Så kan jag gå från den cellen, kopiera formatet. Dit. Så. Tar vi dem. Båda dem på en gång kan vi ta och utöka om vi känner för det.
ner hit. Så. Upp i dig. Ska vi ta och smala ner de här kolumnerna lite grann så att vi har chans att se. Vet du, jag kan ju ta och smala ner de här två. De är inte riktigt, behöver inte vara så breda riktigt. Så. Här har vi nu fått en överblick av hur mina elever ligger till i olika områden. Och det är ganska trevligt ju. Man skulle också kunna kolla in om det var vissa frågor här som var extra svåra. Det kan vi göra i någon framtida video. Nästa video tar vi och kollar medelvärde för de här frågorna. Se liksom vilken av frågorna som är svårast och lättast. Och så. Men det gör vi då. Vi ses där. Hej då!